Ja, vi ska ta och fortsätta med att börja med programmering grundkursföreläsningen. Och det vi ska prata om idag är att vi ska fortsätta med C-programmering. Vi hade ju kommit en liten bit på vägen. Vi hade gjort ett program som kunde läsa in en bokstav och tala om ifall det var bokstaven X eller inte. Och vi ska fortsätta där. Och sen så ska jag visa lite kort i Studio som är det verktyg vi huvudsakligen kommer att jobba med för att programmera. Och GCC som är en annan implementation av C. Vi hade gjort ett program som läser ut en bokstav och skriver till exempel W, så sa den att det inte var X jag hade skrivit. Om jag istället skriver X så säger den att det var X. Och ni kommer ihåg att vi hade en if-sats. Vi hade först en variabel och sen läste vi in med hjälp av getchar. Och sen om den här inlästa värdet som ligger i variabeln C, om det var lika med X. Ja, i så fall skrev vi ut en sak, i annat fall skrev vi ut en annan. Och nu ska vi göra en variant på det. Vi ska läsa ända tills det kommer ett X. Om jag matar in takesoff så ska programmet skriva ut hej och sen ska det stanna. Och då behöver vi en loop, för det kommer ihåg att jag pratade om att i programmering, i synnerhet i C då, så har man tre grejer som man kan göra. Dels är det sekvens, att satserna man har skrivit i programmet görs efter varandra. Vi har val med if-satsen, där man kan antingen gå dit eller dit. Och det vi ska göra här då, det vi ska hålla på och läsa, ja, det kallas en loop eller repetition. Så låt oss skriva ett C-program som gör nu precis det där. Och då börjar vi från början på samma sätt som jag gjort förut. Jag skriver brädmål include. För att inkludera deklarationsfilen för standard IO-paketet. Och så gör jag en main-funktion. Ni kommer ihåg att main-funktionen är det som den programsnutt, den namngivna programsnutt som alltihopa börjar köra sig. Och även här behöver vi en variabel, en liten låda som vi kan lägga de inlästa tecknen. Och ni kommer ihåg att en char-variabel, eller char-värde, characters, som man jobbar med i sitt program, ja, det är egentligen små heltal, det är teckenkoden. Och hur ska vi nu skriva? Ja, vi kan ju börja med att läsa in det första tecknet här. Jag skriver C är lika med getchar. Då har jag läst in det första tecknet. Och i det här fallet så skrev jag hexoff. Ja, då är det H vi läser in, det stora H. Och om jag nu skriver putchar efteråt på samma sätt som jag gjorde i den allra första getchar-programmet, ja, då blir det inte så bra, för då kommer det ju direkt att mata ut det första tecknet, även om det var X. Så att nu behöver vi, det vi behöver är en loop som håller på så länge som det inmatade tecknet inte är X. Om det är H eller E eller J, ja, då ska vi skriva ut det. Om det är X, då ska vi hoppa. Och så länge som, vad heter det på engelska? While. Så jag skriver while C är skilt från lilla x. Ja, skilt ifrån. Vi har ju sett lika med som är två likhetstecken. Motsatsen till lika med som i matematiken brukar skriva sådär. I C och många andra programmeringsspråk så skriver utropstecken lika. Ja. Nu har vi en while loop, och den while loopen, den funkar
som man kan gissa om namnet. Så länge som det här är sant så ska vi göra någonting. Och det betyder att vi börjar med att kolla, är det här sant? Är det inte sant, och då gör vi det. Men om det är sant, då gör vi det som står sen efter det. Och sen när vi har gjort det, ja, då går vi tillbaka en gång till och kollar det här villkoret. Är det sant, och då kör vi ett varv till. Är det falskt, så avslutar vi. Och vad är det vi ska göra om det är sant? Jo, då ska vi skriva, eller fel, om det är falskt att det inte är X, hoppar vi. Men om det är sant att det inte är X, det var ett annat tecken. Då ska vi skriva ut det. Vi ska skriva ut mål. Så då skriver jag portkör. Och ni kommer ihåg att portkör, då ska man skicka med vilket tecken det man skriver ut. Ja, om jag bara gör på det där viset, vad är det som är fel då? Läs in ett tecken, lägg variabeln C, och så länge C är skilt från X, skriv ut det tecknet i C. Snurr, snurr, snurr här. Vad är det som är fel? Får inte läsa nytt i C? Jag läser aldrig in någonting nytt. Jag läser in ett tecken i C, och så länge det är skilt från X, ja. H är skilt från X, skriv ut det. Tillbaka, kolla, är det skilt från X? Ja, H är fortfarande skilt från X. Så att med det här programmet så kommer jag skriva ut en lång rad med H. Så att innan jag kollar en gång till om det är skilt från X, då måste jag läsa in ett nytt tecken. Så då gör jag det. C är lika med getshow. Sådär. Och då är alltså tanken att läs in det första tecknet, lägg den i den här variabeln C. Det var stora H vi läste in. Kolla, är det skilt från X? Ja, det är det. Alltså skriv ut det. Och läs in nästa tecken som kommer att vara lilla E. Så nu ligger lilla E här. Är det skilt från X? Ja, det är det. Skriv ut det. Och läs in nästa. Då är det J som man skriver. Skriver ut, läser in nästa. Och när man har läst in X då? Ja, då när man kommer tillbaka till början av loopen och kollar om C är skilt från X, ja, då är ju inte C skilt från X. Och då hoppar det ur loopen. Men vad är det som är fel nu? Om jag fortfarande bara skriver ut en massa O. Varför? Tack för att mål minskar. Så länge som man har en enda programsats, putchar C, då kan man skriva på det. Och då är det ungefär som med funktioner, att man kan tala om huvud och kropp. Kroppen på while-satsen är det här, och huvudet är det här där det står while, så villkoret. Men jag vill ju att både utskriften och den nya inläsningen här ska göras i varje varv. Och för att det ska funka, ja, då måste jag gruppera ihop de där små med kamrar på ett sätt. Så. Då blir det rätt. När jag till sist kommer till exet, och då hoppar det ur while-loopen. Och sen fortsätter programmet här nedanför. Och då är det inget mer vi ska göra, utan vi ska bara skriva ut return null här och sen avsluta. Så. Och kom ihåg nu det här med indentering. I och med att vi har skjutit in på det här viset raderna, så ser vi vad som hör ihop. Vi ser att alla de här som är inskjutna här, och de hör till main-funktionen. Och de här som är inskjutna ett steg till, ja, de är inne i while-loop. Det syns väldigt tydligt då när man tittar på det. Kan man förbättra det här? Ja, förbättra och förbättra, men vi kan göra det lite kortare. Det finns nämligen i programmering en princip som heter DRY,
dry. Don't repeat yourself. Alltså, upprepa inte saker. Vad den betyder är att man ska inte skriva samma programkod på flera ställen. I alla fall inte om man absolut inte måste. Inte så mycket kanske för att det tar extra mycket plats eller någonting. Utan för att när man måste göra så här ändringar i sitt program, vilket man ofta måste göra, då gäller det att komma ihåg att ändra på alla ställen. Och sen blir det ju längre också, så att ja, det kan vara svårare att förstå bara för att det är längre. Och har vi någonting här som vi gör flera gånger? Get John. Ja, get John. Jag hade hoppat att de skulle svara varven i loopen. De gör vi flera gånger, men det är ju vår programkörning. Men när vi pratar om don't repeat så här, då menar vi programkoden, källkoden. Men C är lika med get char, det är riktigt. Det görs två gånger. Och om man tittar på hur while-loopen funkar. Så programkörningen kommer hit till while, och sen har vi ett villkor här och en kropp. Då är det så att programkörningen, jag får rita den grönt, går in här, kör igenom villkoret och sen antingen i kroppen och tillbaka till villkoret. Eller så hoppar den ut här om villkoret var falskt. Och nu har vi ju två stycken getchar. Vi behöver ha den två gånger för att den ska dels göras innan det kommer in i loopen och sen slutet på varje. Men det skulle gå att stoppa in denna getchar på ett annat ställe. Och den ska fortfarande köras före villkoret första gången och innan villkoret i varje varv. Så jag tar den därifrån och så flyttar jag upp den dit. Då ligger den före villkoret. Och då behöver jag inte ha med den där, för att orsaken till att jag getchar före varvloppet, det var egentligen bara för att jag ville göra den innan jag kom till villkoret första gången. Så medan så lägger den här före villkoret. Så då ska vi se hur vi kan pilla ihop det där och så att det blir rätt. Jag vill alltså ersätta hela den där biten i programmet. För det är den som är den intressanta. Och då kan man göra på några olika sätt. Jag kan göra så här. C lika med getchar i villkorsdelen av while-loopen innan jag kollar villkoret. Hur kan det komma sig att det går att skriva så här? Jo, ni kanske kommer ihåg att jag sa att decimaltal i C, det skrivs med punkt och inte med komma. Om man skriver med komma, ja, då betyder inte 3,14. Utan det betyder något helt annat, för komma i C används för att göra, först räknar vi ut det där och så kastar vi bort det och sen tar vi det där. Och det är resultatet av hela det här, det är det där. Så skriver jag 3,14, då blir det 3,14 som man tänker sig. Skriver jag 3,14, ja, vad är värdet av det? 14. Och nu använder jag komma-operatorn här för att göra C är lika med getchar. Och sen slänger jag bort värdet av det, men vi är inte intresserade av värdet av det här, för att vi har redan lagt in variabeln i C. Så att nu som sen så kan jag kolla då om C är skild från X. Så kan man göra för att stoppa in villkoret, eller stoppa in inläsningen i själva villkoret. Och då slipper jag också de här klamrarna här om jag inte vill ha dem.
för att nu är det bara en rad. Så kan man göra. Däremot så är det inte så bra att göra sådär, för att det där är konstig kod och alla som tittar på den kommer undra varför gjorde de sådär. Har de någon kod alls? Men man kan göra på ett nästan likadant sätt som är mycket roligare. Nämligen man kan lösa samma problem på det här viset. Jag skriver while och sen skriver jag c är lika med getchar. Och sen skriver jag skilt från x. Så. Och sen skriver jag putchar. Och nu är det inte riktigt rätt än så länge här. Men tanken är att läs in med getchar, lägg variabeln i c. Och sen är det så att den här biten, den har ett eget värde som man kan jämföra med annat. Det är nämligen så att tilldelningen i C, när man lägger ett värde i en variabel, själva tilldelningen, själva kodsnutten som gör tilldelningen, ger som resultat det värde som man har dit. Så att läsa in stora H till exempel, ja, då gör det här dels att det läggs i variabeln C och också att H här, som var värde på det, jämförs med lilla x. Nu blir det inte riktigt rätt här för att prioritetsordningen blir fel. Ungefär som ni vet att gånger görs före plus, så är det så att den jämförelsen görs före tilldelning. Så vi måste sätta parenteser runt för att det ska ställa. Så. Då får vi samma effekt som vi hade där borta. I själva villkoret, i testet på while-loopen, så gör vi inläsning och jämför sen direkt. Så nu ser ni att jag har alltså bytt ut den här biten här mot bara den där. Ja, då repeterar vi inte oss själva, eller vad man säger på svenska. Vi upprepar oss inte. Men är det bra? Vad säger du? Blev det bättre att byta ut det där mot det där? Ja, det beror ju på. Ja. Fortfarande så är det ju så att det gör precis samma sak. Så att det som skiljer är ju hur läsbart det är. Och jag vet inte, vad tycker ni då? Är det här lättare att förstå än det där, trots att det är lite upprepat? Och jag håller det nästan med att åtminstone än så länge för er så är det nog mycket lättare att förstå det här. Så att, även en sån här regel som don't repeat yourself, man får inte ta den som allt för tvingande. Så att det är helt okej att ni gör så här egentligen. Sen när man blir lite mer van vid C-programmering, då kanske man vill göra så här. Och ni bör vara medvetna om att det här är ett väldigt vanligt skrivsätt i C-programmering. Så att när ni så småningom tittar på andra personer i C-programmering, då kommer ni att se så här. Men kanske vill ni själva skriva så här. Och så där bör ni nog undvika att skriva, för det här sättet är lite specialkrångligt och inte vad folk förväntar sig. Okay. Då har vi sett loopar också, i alla fall en loop. Ja, det jag tänkte göra nu var att jag ska visa då lite Visual Studio så att ni har sett hur det ser ut. Visual Studio har kommit i en ny version som heter 2000,
2010 och 2012 om jag inte minns fel, men det här är då lite äldre versionen, de funkar nästan precis likadant. Och det man gör i Visual Studio, om man nu får plats så att man ser någonting, det är att jag skapar projekt och så jobbar jag i de projekten. Det som heter projekt är ungefär vad kanske jag skulle kalla program. Så det vi ska göra när vi gör uppgifterna, det är att klicka på File och New och sen Projekt. Och så väljer man vilken typ av projekt man vill skapa. Och vi håller oss till enkla textprogram här, så jag väljer, ja, det går att göra på flera sätt, men jag väljer Win32 och Win32 Console Application. Det betyder enkla textprogram som körs i ett textfönster. Och så måste jag kalla projektet någonting också. Tisdagstest kan vi kalla det. Och så trycker man OK. Och då har vi sagt att ja, vi ska göra konsolapplikation. Och sen vill jag inte ha några filer skapade från början, så jag klickar i Enter Project. Och det här sättet nu att skapa projekt, det finns beskrivet på hemsidan som du kan kolla där också. Då har jag gjort tisdagstest. Och här till vänster nu så har jag något som kallas Solution Explorer. Där kan man ha olika typer av filer och header files, ja, det är sådana här .h-filer som du använder .h till exempel. Och man gör egna sådana i sitt projekt. Och resource file och source files, alltså källkodsfiler. Det är där ni skriver själva C-programmet. Och från början har vi inga, det är tomt där, men jag säger add new item. Det går att ha en färdig fil någonstans ifrån som man drar dit och släpper, men vi skapar en ny fil för att kunna skriva vårt program. Och då får man välja vilken sorts sak jag vill skapa. Ja. Då finns det inget val för C-fil här, utan vi får välja C++-fil. Det är nämligen så att Microsoft har vill dölja att man fortfarande kan jobba i C och inte ha C++. Men vi väljer C-fil. Och sen, när vi skapar filen, som nu får heta min lilla fil till exempel, så kallar jag den .c. Det har alltså en ändelse på slutet. Och det betyder att då är det C och inte C++. För C och C++ är olika språk. Så. Och så klickar jag här. Och då ser ni att då dyker min lilla fil .c upp där. Och här då så kan jag skriva in programkoden. Och då gör jag bara ungefär som jag gjort på tavlan. Include stdio.h, int main, en startklammer. Och ni ser att den indenterar lite automatiskt här. Jag kan göra printf. Hej, hej. Och den ger lite hjälp här att, ja, nu kan vi kanske inte läsa vad det där betyder, men det betyder att där ska det stå en textsträng. Så jag skriver en textsträng och trycker slutparentes, semikolon, och så ska vi ha return 0 och så är det dessutom slut på hela programmet och då automatiskt ska vi iväg den där. Vi är klara med vårt lilla C-program. Här uppe nu så kan vi välja att köra programmet. Ni ser att det är en liten pil där. Och då står det som hjälptext där, start debugging. För det är nämligen så att när man kör programmen här nu så körs de i debuggläge, alltså felsökningsläge. Vi kommer att se sen om vad man har för nytta av det. Men det går att välja till release istället, alltså när man är färdig med programmet och ska göra en, vad ska vi kalla, leveransversion. Men vi provar att köra här, start debugging och se vad som händer. Ja, vill du bygga projektet? Ja, säger vi. Blink. Ja, händer inget. Vad var det som hände eller inte hände nu? Allting händer, men det händer så fort man inte ser. Ja, det händer så fort att man inte hann se någonting.
Jag sa ju att det här är textprogram, då körs ett textfönster. Och ja, när jag kör programmet så kommer det textfönster. Men sen är programmet slut och då tas textfönstret bort igen. Så jag måste lägga in någon form av väntande här. Och till exempel så kan jag använda GetCharge. Den stannar ju och väntar på att jag matar in någonting. Om jag nu kör det här programmet, ja, då måste jag bygga det på nytt. Så jag ska kompilera om det. Då skriver den här. Och nu stannar den, för nu står den och väntar på inmatning. Och då kommer ni ihåg att om jag bara skriver en massa text på det här viset, ja, då händer ingenting. För att inmatningen är radbuffrad. Man måste trycka på Enter innan någonting faktiskt skickas till programmet. Så. Vill man så kan man använda en speciell finess här nu i Visual Studio i Windows-miljön som heter GetCH. Det är en annan funktion som väntar på inte att man trycker retur utan på verkligen en tangent nedtryck. Så om jag nu trycker på en tangent, vilken som helst, ja, då kör programmet. Låt oss göra någonting mer. Vi gör printf hej hej, printf hej bort. Jag gör en liten variabel, nu glömde jag göra det i början. Vi gör en variabel char c i början. Och sen läser vi in med är lika med getchar. Och sen ja, skriver vi någonting nytt. Printf hej igen. Ja, bara för att jag ska ha lite olika roller här. Jag skulle till och med kunna ha en while-loop här. Jag skriver while så länge som ett är mindre än två. Det lär ju vara sant för evigt. Så nu kommer den där att stå och tugga runt i den här while-loopen för evigt. Och vi kan dra ner mer plats. Nu ser vi nästa mer. Och då har jag ett lite större program. Och jag kan väl visa vad som händer om man skriver något fel i sitt program. Om jag stavar fel till char, jag kallar den char istället. Och vad händer då när jag kompilerar? Och då får man fel. Och nu frågar vi så snur, ska jag köra den gamla versionen? Nej, det är det. Och sen här nere i det här fönstret som jag tog bort nästan alldeles. Jag får på ändra storleken så man kan se lite bättre. Här kan man då se de felmeddelanden som jag har. Fyra stycken fel. Då är det ofta så att de senare felen är följdfel. Jag tittar på det första fel. Jag dubbelklickar på den raden. Och då kommer man till den rad i programmet där fel är kvar. Nu syns det inte vad det står, men ja, undeclared identifier, chab. Ja, den vet inte vad chab är för någonting. Så den säger undeclared identifier. Och om man då kan, vet vad man gör så inser man att man har stavat fel till char. Så man kan ändra på det här viset. Okej. Okay. Vi kör det här programmet. Yes. Och ja, så kommer vi ihåg, vi hade en getchar, jag skulle kunna skriva in någonting. Men nu verkar ha hängt sig på något konstigt sätt, men det är bara hej hela tiden. Ja, vi vet ju att vi gjorde en loop. Vi gjorde en loop. Men vi tänker oss att det var ett misstag. Och hur ska man hitta det där? Jo, ett sätt är att använda debug. Låt oss vid tjoho här vänsterklicka på kanten till vänster. Printf tjoho. Och så kör vi. Och nu syns inte fönstret här. Vi får klicka på det för att det ska komma fram. Där. Hej, hej, hej och hej hopp har skrivits ut i fönstret. Och ni ser att efter hej hopp så står den och väntar på att skriva något mer. Så gömmer du undan det där. Och tittar man här i programmet. Ja, jag satte ju en sån här röd prick, en brytpunkt på raden 20. Och det betyder att då stannar programmet. Nu är vi inne i debuggen.
Och nu kan vi stega oss fram i programmet rad för rad. Om jag väljer debug och sen step over. Det betyder gå inte in och liksom kör koden in i den här, utan kör själva rad. Ja, då skriver jag ut 20. Det syns inte fortfarande för att jag måste öppna den här. Ja, då ser man att 20 kommer ut. Alltså kan jag då steg för steg, rad för rad, köra mig igenom programmet och se precis vad som händer. Och tittar jag på step over så heter den F10. Jag kan trycka på F10. Då måste jag bläddra ner lite grann för att se. Ja, nu står den och väntar på get shot. Jag måste göra inmatningen här. Hej, och så trycker jag retur. Och då är vi tillbaka i programmet. Och då kan jag trycka F10. Dum, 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 dum. Steg för steg. Ja, då ser jag ju att nu har jag fastnat i loopen här. Så att jag kan se precis vad programmet gör genom att stega mig fram rad för rad. Och vill jag titta på innehållet i variablen? Ja, nu pekar jag på variabeln C där och ser att den innehåller H. Och 104, det är teckenkoden för det. Så att på det här viset, om jag har ett program som inte funkar så det, så kan jag kolla lite noggrannare då vad det gör. Okej. Då har vi sett det. Och sen bara för att visa att man kan göra mer avancerade program här. Så avslutar vi det här programmet, stopp debugging skriver jag. Och så gör jag ett nytt projekt. New project. CLR. Windows Forms Application, det betyder ungefär vanligt program med fönster. Och så kallar jag det tisdagstest nummer 2. Så. Och då får man vänta lite, för nu måste den jobba en del. Och här nu, vad är det som jag har här? Jo. Det står form 1 där uppe och form betyder formulär och det kan man se ungefär, det betyder ungefär fönster. Om jag kör det här programmet, tisdagstest nummer 2, så kommer det inte upp något sånt här textfönster, utan då kommer upp det här formuläret, det här fönstret. Alltså jag har gjort ett program med hjälp av fönster nu i Visual Studio. Ja, det är ett väldigt enkelt program. Det finns inte någonting, inga knappar eller något. Men vi ser att det ser likadant ut som det gjorde i den här inne i Visual Studio. Jag kan avsluta programmet och sen kan jag bygga vidare. Jag kan i den här verktygslådan här till höger, Toolbox, så kan jag leta fram en knapp, till exempel button, så kan jag dra den hit. Nu har jag button 1. Jag kan ta en annan knapp. Button 2. Jag kan göra en checkbox som man ska kryssa i. Det vill säga jag kan lägga dit saker. Och nu vill jag köra programmet. Bygg det, ja det vill jag göra. Ja, då ser fönstret ut så här då. Nu har jag gjort ett fönster med två knappar som jag kan klicka på. Och en checkbox som jag kan kryssa i och kryssa ut. Nu händer det förstås ingenting när jag klickar på knapparna, för jag har inte skrivit någon programkod som ska köras. Men ni ser att ja, i Visual Studio så kan man bygga fönster också, inte bara textprogram. Okej, frågor på det? Och Visual Studio finns då som sagt att ladda ner jag kommer aldrig ihåg vad hennes DNA heter. Det heter Dreamspark. Så. Ja, är det några frågor på Visual Studio nu? Så annars ska jag starta om och visa GCC också. Tanken nu är att jag vill visa att C inte är samma sak just på Visual Studio, utan bara visa ett annat sätt att kunna göra C-program.
Då jobbar vi i Linux istället. Det finns liknande programmeringsomgivningar som Visual Studio med fönster och knappar och saker även i Linux. Men nu ska jag visa rent textmässigt hur man kan jobba. Säg att jag skapar en katt eller går till C. Jag skapar en fil, jag skriver in en fil med hjälp av en editor. Jag gör fönstret lite större så att man kanske kan läsa vad det står. Jag startar en texteditor av något slag, Emacs i det här fallet. Och så använder jag den för att skriva in ett litet program. Include str.h, ni börjar känna igen det här kanske. Int main void. Char. Hej, hej. Och så sparar jag det på en fil. Låt oss kalla den tisdag.c. Och då har jag alltså skapat ett program på en fil. Och nu kan jag inte köra det här programmet. Utan då är det ju att man måste kompilera det till körbar kod. Så jag skriver make tisdag. Då körs kompilatorn. Och make-programmet vet hur man gör körbar kod utav .c-filen, nämligen genom att köra C-kompilatorn. Och försöker jag skriva make tisdag en gång till, ja, då säger jag att ja, tisdag är redan up to date, den behöver inte kompileras. Och när jag nu tittar på de filer jag har, så har jag dels tisdag.c som är den jag skriver in, och så har jag tisdag som är, det står en liten stjärna på det, det är körbar. Och då kan jag skriva .tisdag och köra det. Och ja, då skriver den ut hej, precis som vi hade tänkt. Så att då ser jag att det är ett annat sätt att skriva C som inte är Visual Studio. Frågor på det? Och hade jag haft en Mac här som gick att koppla in på den här gamla projektorn, så hade jag kunnat visa Xcode i Mac. Okej, inga frågor om det här exemplet. Och så ska vi fortsätta med våra C-program. Låt oss börja lite lätt nu på ett exempel där vi ska mata in ett tal och sen ska programmet svara med kvadratroten på det talet. Svara 10. Det där lilla programmet ska vi göra. Och hur funkar det? Ja, om vi tänker oss vad vi behöver göra. Vi behöver ha en variabel där vi lagrar det här talet vi matar in. Vi kommer att behöva ha en inläsning som läser in talet och lägger den variabeln. Vi kommer att behöva en liten utskrift allra först i början som skriver talkolon. Och så behöver vi räkna ut kvadratroten. Och då finns det som tur är en färdig funktion som gör det. Vi måste inte hålla på med någon jobbig matematik här för att räkna ut kvadratroten. Och vi kanske behöver en variabel till för att lagra resultatet då. Och så behöver vi en utskrift att vi skriver ut svaret. Ja, det är det vi behöver göra. Låt oss börja lite där. Jag börjar med str.h, för vi sa att vi skulle läsa in och skriva ut saker, så under standard input-output-paketet. Och sen det där med kvadratrot, det är matematik, så att då inkluderar jag ett bibliotek till som heter math.
också int main void. Och så är då frågan, de här variablerna jag pratar om, talet som man matar in och resultatet. Ska det vara heltal eller ska det vara något annat? Vad säger ni? Vi måste ha flyttal. Ja, det låter väl lämpligt. Nu var det som tur att 100, ja, det går ju jämnt ut, det blir 10. Men om jag hade skrivit 10 som tal, ja, kvadratroten på 10 är ju inte ett heltal. Så att, låt oss jobba med flyttal. Så kallar jag det någonting vettigt, talet och roten till exempel. Det är väl beskrivande namn så att det räcker, tycker jag. Då har vi två variabler. Och nästa sak, ja, det är att skriva ut tal här. Alltså skriva ut den här lilla ledtexten. Då gör vi det. Printf. Och så jag skriver ett blanktecken där så att den lämnar lite plats till nästa, men inget radslut, för jag vill att den ska stanna här på den raden, så kan man måta in 100. Och nästa sak vi ska göra, det är att läsa in tal, men det är så jobbigt så det gör vi efter oss.